Det här är ju ingen fotografi som ni ser mycket lätt. Det är istället en bild som vi kan ha utav en taktpinne som, ja, den är mycket otymplig utav elfenben, sådana har man inte nu för tiden, men Mascagni hade den när han dirigerade Cavalleria Rusticana på urpremiären. Den kan jag ju möjligen ha nu för att peka ut ett annat reseminne. Ni ser en del här till exempel, där en afrikansk samling av musikinstrument som påbörjades av min fader när han var i Afrika, och jag har bötat på den sen efteråt. Jag skulle kunna visa många bilder, naturligtvis fotografier från både Asien och andra resor jag gjort i Afrika, Amerika och Söderhavet, överallt, men det skulle ju kunna bli många program bara det. Så vi får inskränka oss. Det kan kanske räcka med ett par smakprov. Ja, från resorna som sagt. Här ser ni till exempel, kan vi ta stickprov på Grönland, Danish Hotel. Ett mycket intressant grönländskt hotell där det inne i fanns en tv-apparat som inte kunde användas, för det finns ingen utsändningsstation alls där. Så man sitter bara fingrar där. Infödingarna sitter och fingrar på tvn, inte tänder. Mycket spännande. Och här har vi kommit till Hollywood. Som ni ser finns det ingen snö, men det finns julgranar, för att man vet att det bör finnas julgranar på julen. Och de är tända och klarerade, alla konstgjorda och försedda med konstgjord snö. 32 grader varmt i skuggan. Här befinner vi oss i Las Vegas och ser på en av de charmantaste kvinnor som någonsin har uppträtt och dansat och idkat pantomim med sin otroligt, ja, obeskrivligt sköna kropp. Sådant kan nästan endast hända i Las Vegas. Men i Nevada, den fria staten, finns fortfarande ytterligheterna kvar. Här ser ni den gamle indianhövdingen, till vilken jag sa det Hug, H-U-G-H, för det hade jag lärt mig sedan barnsben att indianer säger, och han förstod mig tyvärr icke. Och alldeles bredvid, eller inte långt därifrån i samma Nevadaöken, ser ni här atomexplosionerna vid experimenten. Det är det gamla och det nya Nevada. Här har vi flyget till Chinatown i San Francisco. Och varför ska vi inte kasta en bild på New Yorks jätteopera, den legendariska Metropolitan, där världens främsta stjärnor som sagt var fortfarande uppträder. Och om vi ska åka ut i Söderhavet så ser vi här till exempel Halikulani Hotel i Honolulu, där man fortfarande bor i såna här gamla fina bungalows. Och här ser ni i Hilo på själva Hawaii hur blomsterflickorna sitter där och flätar sina om 300 stycken blomhuvuden bestående blomsterkransar. Det är fantastiskt vad det finns mycket blommor, och allihop är odlade. Alltså inte naturliga för Hawaii, det är det som är det intressanta. Här har vi Waikiki-bukten, stranden, den utomordentligt berömda badstranden där hawaiianerna lär sig att bli världsmästare i all vattensport. Här ser ni hula-flickorna som försöker att upptaga den gamla danskonsten igen. Och på själva Hawaii, den stora eruptiva vulkanön, finns det fortfarande glödande lava och stora eruptioner. Här ser ni en mycket fantastisk bild med brinnande lava. Och här ser ni den berömda ormbunksdjungeln. Om ni tittar på mannen och kvinnan som står där bredvid, så ser ni hur oerhörda dessa träd och buskar är. Här åker nummermannen över till Afrika och träffar i Casablanca bland annat sultanen, som uppvaktades av sina officerare från Frankrike. Och här blev jag bjuden förresten på te i hans fina tepaviljong. Och när jag reste till Marrakesh, här så kom före sultanen, numera alltså fortfarande kung Mohammed den femte, efter. Inte för att nödvändigt träffa norrmannen, utan han hade väl också förmodligen något ärende till Marrakesh. Och här i Agadir var jag vittne till en fantastisk tävling i magdans, som vi nu icke närmare skulle ingå på. Sen träffade jag en uranmiljonär. Nej, vad säger jag? En uranmiljardär. För mindre kan man inte handla med när det är uran. Han tog mig med till Abidjan och till Ekvatorialafrika. Och här är en del av hans plantage. Här ställde han tjänar till min funktion när jag skulle ut i Sahara.
Och de måste hoppa av och stå ute i givakt, och jag röt någon ordras till honom. Några